Tack så mycket för den presentationen. Jag är här, heter Jonas Hannestad och jag är här för att presentera Fluicells teknik för att inte bara föra forskningen framåt inom life science utan också bryta ny mark för medicin och läkemedelsutveckling. Så den här presentationen tar sin utgångspunkt i flera av de viktiga utmaningar som finns för att nå bättre hälsa. Och det är ju kopplat till betydande mänskligt lidande och ökande samhällsekonomiska kostnader för hälsovård och för läkemedelsutveckling. Om vi tittar på sjukdomar som är kopplade till vävnadsskador så har vi en flertal olika sjukdomar som idag saknar adekvat behandling som leder till över 20 miljoner dödsfall årligen. Vi kan ta hjärtsvikt som ett exempel. Där ser vi att ungefär 50% av de som har fått sjukvårdsbehandling för hjärtsvikt inom ett år kommer ha dött. Så där har sjukvården en otroligt stor utmaning. Tittar vi inom läkemedelsutveckling så känner säkert alla till att det finns en enorm utmaning att ta sig igenom kliniska prövningar. Och det finns ett stort behov av tekniker som ger bättre svar tidigare i utvecklingsprocessen. Det här vill Fluicell angripa på tre olika nivåer kan man säga. Och mycket av vår utgångspunkt kommer ifrån den bioprintingteknik som vi lanserade 2019. Här ser vi vår senaste produkt Biopixlar Air. Och det som vi kan göra med den här tekniken är att möjliggöra för forskare att bygga konstgjorda vävnader. Det kan vara levervävnad, det kan vara hjärtvävnad, det kan vara njurvävnad. Genom att placera celler precis där de ska vara, precis så som det ser ut i ett riktigt organ. Och den här tekniken använder vi så att säga på tre olika nivåer. Dels har vi instrumenten i sig som vi idag säljer till ledande forskare inom såväl läkemedelsindustrin som inom akademin. Vi har utveckling av vävnadsbaserade sjukdomsmodeller där vi jobbar framförallt inom kardiovaskulära sjukdomar och inom njursjukdomar. Och det här är under utveckling med beräknad lansering 2024. Och sist men inte minst har vi vårt utvecklingsprogram inom regenerativ medicin som vi startade 2021. Utifrån vår förmåga att skapa just funktionella vävnader med hög precision. Och här tittar vi framförallt på typ 1-diabetes och hjärt-kärlsjukdomar. Och här arbetar vi med en målsättning att inleda in vivo, preklinisk in vivo-fas under 2024. Så lite om Fluicells historia. Bolaget bildades 2012 som ett spin-off-företag från Chalmers. Och redan då lanserade vi vår första produkt som heter BioPen. Som är ett verktyg som gör det möjligt att studera biologiska processer på encellsnivå i cellernas naturliga miljö. Så det är där som vi startade som ett renodlat techbolag skulle man kunna säga. Nästa viktiga steg tog vi 2019 när vi lanserade vår bioprintingteknik Biopixlar som bygger egentligen på samma teknik, hög men förmåga att skapa biologiska vävnader med mycket hög precision. Och det är den här tekniken som senare har lett bolagets utveckling där vi ser nästa steg under 2020 och 2021 där vi först inledde ett forskningssamarbete, ett EU-finansierat forskningssamarbete Birdie där fokus är att utveckla sjukdomsmodeller för njursjukdomar där vi arbetar tillsammans med bolag i Tyskland och universitet i Nederländerna och Frankrike.
Och parallellt med detta så har vi också inlett samarbete med ett större schweiziskt läkemedelsbolag kring utveckling av forskningsmodeller för just hjärt-kärlsjukdomar. Så de här två delarna, det kan man säga, det som har tagit oss in i utvecklingen av just sjukdomsmodeller och där vi ser då stor möjlighet att arbeta vidare och lansera produkter som kan utlicenseras till framförallt större läkemedelsbolag. Sen 2021 så lanserade vi också vårt utvecklingsarbete för biokompositer för regenerativ medicin med just nu huvudsakligt fokus på de två områdena hjärt-kärlsjukdomar och diabetes typ 1. Och sist men inte minst så lanserar vi vår senaste produkt BioPixlar Air som är en kompakt variant av den plattform som lanserades 2019. Och inriktning på den är just att göra det möjligt att installera våran bioprintingteknik i komplexa arbetsflöden där automatisering, enkel onboarding är ett viktigt krav. Under de här åren som vi har varit verksamma så har vi samlat på oss ett stort antal framstående kunder. Vi har sålt instrument till Genentech, till Roche. Vi har sålt instrument till Karolinska universitetet, Rockefeller University, NIH med flera. Så vi har en lista av kunder som vi är otroligt stolta över. Och de här är återkommande kunder som kommer tillbaka till oss för att de ser det värde som våra produkter tillför. Vårt fokus när vi utvecklar och lanserar produkter är att hitta tekniker som har starka synergier och som riktar sig mot snabbväxande marknader. Inom vår produktsegment så genererar vi intäkter genom direkt produktförsäljning. Vi genererar intäkter genom förbrukningsmaterial men också genom de forskningstjänster och de partnerskap som vi tillhandahåller. När vi kommer till de vävnadsbaserade sjukdomsmodellerna så är vår huvudsakliga inriktning på att generera teknik som vi kan utlicensera till läkemedelsbolag. Där vi då under åren har byggt upp ett väldigt starkt IP-portfölj som gör det möjligt att bygga upp ett sådant program för licensintäkter. Slutligen, vårt program för regenerativ medicin. Där är vårt fokus på att generera långsiktiga intäkter med målsättningen att bilda partnerskap för att ta fram produkter till slutpunkten. Så här är bolaget. Det är ett bolag som består av en väldigt engagerad både ledning och en involverad styrelse med bred erfarenhet från forskning och läkemedelsutveckling. Jag vill lyfta fram vårt senaste tillskott i styrelsen som är vår affärsutveckling och försäljningschef Nelson Ko som just nu befinner sig i Asien på en turné för att knyta kontakt och bilda, skapa nya affärsmöjligheter, hitta nya kunder i en marknad där vi har en närvaro men där vi ser stor utvecklingspotential. Senaste tillskottet till Fluicells styrelse är Regina Fritsche-Danielsson från AstraZeneca som kom med i styrelsen i somras men som redan nu har haft väldigt fruktsam input när det gäller vårt program för regenerativ medicin och vårt program för hjärt-kärlsjukdomar som är hennes specialområde kan man säga. Om vi tittar på tiden framöver här nu så har vi fyra olika typer av målkategorier. Vi inom produktutvecklingen så är fokus på inte så mycket på att lansera nya plattformsprodukter. Vi ser en stor potential för de produkter som vi har att växa. Men vår utvecklingsavdelning jobbar hela tiden med att ta fram
nya tillägg, nya förbrukningsmaterial, förbrukningsartiklar som ökar vår kommersiella potential. Vi tittar också på att erhålla nya forskningsanslag eller forskningssamarbeten för att på så vis accelerera våran produktutveckling. Kopplat till det här finns våra försäljningsrelaterade mål där vi har som målsättning att ha en stark organisk tillväxt genom ökad försäljning. Vi ser att nu från sommaren skulle man kunna säga så har vi sett en återgång till business as usual på många sätt inom forskarvärlden. Vi ser stora möjligheter att utöka vår försäljning. Och vi jobbar just nu med att ytterligare stärka vårt försäljningsteam för att hantera många av de inkommande förfrågningar som vi får från forskare. Inom regenerativ medicin så bedriver vi just nu in vitro-utveckling internt. Målsättningen är att avancera till att få våra projekt redo för in vitro-testning under 2023 för att kunna inleda då preklinisk fas inom åtminstone ett av sjukdomsområdena under 2024. Och samtidigt då så har vi en målsättning att bilda partnerskap för att ta det här vidare i utvecklingen. Inom vävnadsbaserade forskningsmodeller så bedriver vi utveckling inom de två fokusområdena. Där vi kommer att sikta på att lansera forskningsmodell för hjärt-kärlsjukdomar under 2023 och ett njurvävnadschip eller 2023-2024 och njurvävnadschip baserat på biopixlar-teknik då under samma period för att skapa program då för utlicensiering av vävnadsmodeller under 2024. Så jag väljer att avsluta där. Liten kort sammanfattning. Fluicell är ett innovationsdrivet bolag med en mycket stark IP-portfölj. Och vi har en kundkrets bestående av key opinion leaders som stärker vår ställning på forskningsmarknaden. Vi har starka samarbeten både med läkemedelsbolag och med universitet. Och vi har starka närliggande möjligheter till att dels öka vår försäljningstakt och att skapa viktiga partnerskap som kommer att kunna ta bolaget till nästa nivå. Tack så mycket. Tack för en bra presentation. Tack. Kör vi lite frågor? Absolut. Vad skulle du säga är det som du är stoltast över att ni åstadkommit i år? Under året så har vi, skulle jag säga, vi har tagit många viktiga steg för hur bolaget utvecklas internt. Hur vi gör oss redo för nästa steg. Att gå ifrån ett nischat techbolag till att vara ett brett life science-bolag med produkter i flera produktkategorier. Jag skulle vilja lyfta fram två saker här. Dels är det lanseringen av Biopixlar Air som har gett oss exponering för ett nytt kundsegment och som också ger nya möjligheter för vår produktförsäljning. Det är en mer kompakt produkt som gör det möjligt på ett helt annat sätt för vårt säljteam att åka runt och presentera produkten. Kunna nå ut till forskarvärlden på ett nytt sätt. Sen så vill jag också lyfta fram det forskningssamarbete som vi haft inom hjärt-kärlsjukdomar där vi under året framgångsrikt levererat alla projektmilestones på ett häpnadsväckande sätt skulle jag säga. Det arbete som våran R&D avdelning gjort där har varit otroligt bra och vi ser väldigt stor potential att utveckla det området vidare. Hur länge tror du att pengarna ni har i kassan räcker? När behöver ni nya?
Så just nu så har vi en aktuell företrädesemission som går av stapeln nu med teckningsperiod 10 till 24 oktober. Och den här emissionen kan generera vid 100% täckning, så ger det oss cirka 30 miljoner före emissionskostnader. Och det här är också kopplat då till ett täckningsoptionsprogram som går av stapeln i juni 2023, som kan generera ytterligare 20 miljoner till bolaget. Och syftet med det här, att vi tar in pengar nu då, det är för att dels kunna accelerera inom regenerativ medicin för att kunna driva de här sjukdomsmodellerna fram till produktlansering 2024, men också för att kunna göra den accelereringen av vår försäljningskapacitet som vi har som målsättning. Mm. Och vad vill du säga till de som funderar på om man ska vara med i den emissionen? Vad är det för typ av case man investerar i? Det man investerar i, lite som jag sa här på slutet, det är vi har en väldigt ambitiös tillväxtagenda. Vi ser att försäljningen tar fart och vi vill driva på den utvecklingen. Så ett väldigt tillväxtinriktat bolag just nu. Vi är också ett bolag som satsar på att kombinera intäkter nu från produktförsäljning och att bygga även för långsiktiga intäkter genom våra olika utvecklingsprogram. Så att det man får är ett bolag som kombinerar både kortsiktiga tillväxtperspektiv med en långsiktig utveckling som kommer att bygga ett starkt bolag även i framtiden. Mm. Har ni grabbar några frågor till Jonas? Självklart. Hej Jonas. Hej. På grund av pandemin så minskade försäljningen under 2021 och genom att läsa er senaste kvartalsrapport så påverkas ni fortsatt av pandemins effekter. Ser ni ett uppdämt behov här för era produkter bortom pandemins effekter, eller har orderboken rent av minskat på grund av följderna? Det som har varit lite så komplicerat med hela pandemisituationen är att vi hela tiden har upplevt ett otroligt stort intresse från forskarvärlden för våra produkter. Så vi har hela tiden haft en stark tillströmning av förfrågningar. Det är så som forskarvärlden kan man säga har drabbats under pandemin, och vilket vi såg effekter av under 2021 var att folk åkte inte på konferenser, man mötte inte andra forskare, forskningsprojekt startade inte. Så att det är väldigt mycket som har försenats, kan man säga. Så det som vi ser nu är att vi ser en återgång till att folk träffas, börjar starta projekt. Och vi kan väl säga att det vi har upplevt sen efter sommaren är att vi har en ökat antal förfrågningar och ett ökat intresse för våra produkter som är, man kan säga att det som hände tidigare var väl att en del möjliga deals rann ut lite i sanden, men nu har vi sett en återgång till att vi har mer kvalificerade leads och saker som har en positiv utveckling, kan man säga. Ni verkar ju inom snabbt växande marknader, vilket i regel brukar locka in större och mer kapitalstarka aktörer. Vad är er strategi här för att bibehålla starka konkurrensfördelar över tid? På många sätt så våra konkurrensfördelar bygger mycket i den grundläggande teknik som vi har. Vi har hela tiden från start, kan man säga, haft en genomgående IP-strategi som har byggt på att vi ska skapa ett starkt skydd för våra tekniker och också ett väldigt brett skydd som gör att vi inte bara skyddar våra produkter så som de är, utan vi skyddar själva tekniken som sådan, som gör att vi har
stora möjligheter att utveckla nya produkter. Så som vi ser nu så är den teknikplattform som vi har, den ligger så långt före konkurrenter på marknaden. Så att det är, på många sätt så är det nästan det som är vår utmaning, så att säga. Vi behöver dra forskningsmarknaden lite med oss, och det har vi sett, kan man säga, under det senaste året, att vi har nått ett allt starkare erkännande från inom bioprintingsektorn att det som vi står för är lite av en next generation teknik där vi ser, och det är också någonting vi ser ifrån kundförfrågningar, att det är många som har prövat andra tekniker, inte fått de resultaten som de är ute efter, och då kommer de till oss och ser att vi kan göra saker som andra tekniker inte kan. Så just nu så ser vi inte inom vårt produktsegment ser vi inte något större hot ifrån att konkurrenter ska komma ikapp oss, så att säga. Utan det är snarare att vi behöver utbilda marknaden ytterligare. Men vi ser att vi rör oss framåt där. Mm. Tack så mycket. Ni har ju ett mycket erfaret och kompetent team som du bland annat lyfte upp här. Insiderägandet uppgår till cirka 3%, vilket går att betrakta som lågt med tanke på bolagets tidiga skede i utvecklingen. Men om jag förstått det rätt så kan inte enskilda personer i styrelsen äga aktier i bolaget på grund av deras hemvist och pågående arbete. Vill du bara förtydliga detta om det stämmer? Ja, det var en episod, kan det ha varit början 2021, där våran styrelseledamot som är bosatt i USA var tvungen att sälja hela sitt innehav i bolaget just på grund av att han inte hade möjlighet att, eller det var väldigt omständigt för honom att hantera sitt aktieinnehav i bolaget, så därför kände han sig tvungen att sälja av det helt enkelt. Men vi har en ambition av att vi har optionsprogram för personal i ledande ställning inom bolaget för att långsiktigt öka insiderägandet i bolaget. Så att vi är medvetna om det, men vi har en ambition av att öka det innehavet. Jättebra, tack så mycket. En summering här då. I Fluocell så ser vi ett innovativt bolag som verkar inom snabbt växande marknader vars strukturella drivkrafter är till bolagets fördel. En av de långsiktiga riskerna är dock att attraktiva marknader i regel brukar locka in större och mer kapitalstarka aktörer som har möjlighet att investera större summor i forskning och utveckling jämfört med mindre bolag såsom Fluocell. En fördel för Fluocell är att produktportföljen är växande och vi tycker att den innehåller tydliga värdeerbjudanden. Vidare så imponeras vi av kundportföljen som består av flera välkända och högkvalitativa namn, vilket går att betrakta som en kvalitetsstämpel. Vi tycker att detta ska bli spännande att följa och önskar ett stort lycka till på kommande resan. Tack så mycket. Tack så mycket. Jonas Hannestad. Tack. Bra jobbat.